Välkommen till Aktiedagen. Nu ska vi prata om hur man får djur att må bättre. Man kan klappa dem, kan man göra. men det ska vi inte prata om här. Vi ska prata om hur man utvecklar produkter som man kan tillsätta djurfoder. Samma forskning eller samma industrikemikalier används även för kosttillskott för människor. Eh, vi säger varmt välkommen till vd Torsten Hälsing som är vd för Axicam som jobbar med något som kallas naturanaloga eh, industrikemikalier. Eller hur? Torsten? Torsten? Alldeles riktigt. Då får du förklara vad det går ut på. Fint, tack. Ja, jag heter alltså Torsten Hälsing och ska försöka ge en liten inblick i vad vi gör på Axicam och vad vår produkt där. Allt vi gör startade med fascinationen av chili och det som gör att chili är starkt, nämligen kapsaicin. Kapsaicin har vi forskat på i väldigt lång tid och det är en substans som har visat sig ha många fina egenskaper, hälsofrämjande egenskaper och inte bara bra alltså hemma i köket. Vi försökte att se om vi kunde hitta en kommersiell användning av kapsaicin men noterade att det fanns en del begränsningar, kvantitativa begränsningar, svårigheter att anpassa den till slutprodukter och så vidare och började titta på att helt enkelt göra en lätt modifiering. Vi hittade någonting annat som man också finner i naturen, en fenylgrupp, och så satte vi ihop den med kapsaicin och fick fenylkapsaicin som är då en trippelbindning istället för en dubbelbindning som naturens molekyl är. Och det är en molekyl som har visat sig mycket användbar. Delar alla de positiva egenskaperna som vi har sett hos capsaicin, men också lägger till en del nya och helt unika egenskaper. Vi har utvecklat den här produkten fram till industriell skala. Vi har tagit alla patent vi behöver och har jobbat med all forskning som behövs fram till att kunna börja sälja produkten. Vi har siktat först och främst på två användningsområden. Det är djurhälsa, som en tillsats i djurfoder, och kosttillskott, för att använda då i, för humant bruk, helt enkelt. Vi har under fjolåret börjat sälja produkten i kosttillskott, och jobbar just nu med det sista på godkännanden för att kunna börja sälja produkten också till djurfoder. Låt mig berätta lite grann om djurfoderdelen, vilket kanske är den mest spännande för bolaget på sikt. Vi har gjort enormt mycket forskning. Vi har forskat på säkerhet, på effekt, på effekt av produkten när den kommer tillbaka ut i naturen. Vi har sett att den minskar dödlighet hämmar salmonella, ger bättre produktivitet och är allmänt väldigt lätt att använda. Det är en produkt som vi framställer som ett pulver. Så de som producerar fodret tippar helt enkelt i ett kilo av vårt pulver in i ett ton foder, vispar runt och gör sina pellets. Vi har säkerställt produktion och vi har säkerställt att vi har distributörer på plats för att kunna distribuera produkten. Vi jobbar nu med det absolut sista i den godkännande processen för att kunna börja sälja den här i Europa. Och i dag har vi faktiskt fått det sista på plats för att kunna börja lämna in svar på de frågor vi har haft från Efsa. Och det är en process som vi har längtat efter. Så inom kort så kommer vi att kunna kunna leverera och få slut på vårt klockstopp. Vi har ett klockstopp idag som innebär att vi har tre månader kvar ungefär i godkännandeprocessen när klockstoppet är slut. Så Förhoppningsvis inom någon vecka ska vi vara där. Jag vill visa lite grann av vad vi har gjort för någonting vetenskapligt. Längst till höger här så ser ni kliniska studier. Det är studier vi har gjort med kyckling och vi har gjort den i helt bakteriefri eller patogenfri miljö. Och där funkar inte vår produkt så särskilt bra varför ska jag komma tillbaka till snart? Vi har fortfarande sett där att vi har lägre dödlighet på fåglar som får vår produkt i fodret och vi ser också att vi har bättre tillväxt på dem. Tittar vi den vänstra kolumnen där så är det kommersiella tester som vi har gjort med problemfarmar där det alltså har varit salmonella över lång tid, flera år, och där man har slitit med att sterilisera låter det stå i två, tre månader och starta om och om igen. Fortfarande haft salmonella. 20 olika farmar i tre olika länder. 1,7 miljoner kycklingar. Och vi ser där att nästan sju av 10 stallar har varit salmonellafria efter en runda med utfodring av vår produkt, alltså hela livscyklusen. Och det är fantastiska resultat. Kvarstående tre stallar har blivit rena på en runda till med, med samma typ av foder. Vi har haft lägre dödlighet och framförallt så har vi sett att det finns ett sätt att räkna på effektivitet i produktionen, produktivitetsfaktor. Som, som EU har standardiserat. Den ökar med 14 procent i de här stallarna. Och det beror helt enkelt på att friska fåglar mår, växer mycket bättre. Ingen annan förklaring än det. Man slipper använda energi för att, för att hålla borta patogener och istället får man växa istället. Det här innebär att med det relativt höga priset som vi har bestämt att ha på vår produkt så betalas det för bonden av produktiviteten och Salmonella hämmandet är en gratis försäkring och en bonus som man får på köpet. Så Vi känner oss väldigt trygga på att vi har en produkt som både gör jobbet men också kostar rätt för den som faktiskt ska använda det. Vi har också börjat jobba ganska intensivt med kosttillskottsmarknaden. Vi har enormt mycket bra data, mycket forskning. Det pågår fortfarande forskning på produkten och nu börjar våra kunder att göra egen forskning för att kunna stötta upp över nya produkter och det man förväntas göra på marknaden framöver. Vi har hittills jobbat med eh, smärtstillande krämer, produkter för att förbättra tarmhälsa och eh, dessutom då... Eh, jag kan inte ens läsa själv vad det står här, ursäkta mig. <laughs> Viktminskning är ju naturligtvis det absolut viktigaste. Den stora marknaden för oss den är i USA. 70 procent av marknaden ligger i USA. Eh, och Det är väl ingen överraskning att visk, vikt, minskningsprodukter också är en stor sak för USA-marknaden. Vi har eh, distribution, produktion, på plats. Vi har distributörer och vi har godkännanden både i USA och Europa för att jobba med den här produkten. Så där har vi börjat jobba ordentligt under förra året. Och har också börjat säkerställa varför produkten faktiskt funkar så bra. Vad är det som binder kycklingar och människor åt? Varför försvinner för salmonella? Vår produkt är inte antibiotisk. och Det har varit väldigt viktigt för oss att säkerställa att vi inte har en antibiotisk effekt. Och vi har lärt oss att vi är en så kallad quorum sensing Inhibitor. Quorum sensing det är det ska vi säga, signalsystem eller språk som elaka bakterier använder för att kommunicera med varandra för att just kunna vara patogena, för att formera sig i grupper och ställa till oreda. När patogena bakterier sätter igång och formerar sig, de blir aggressiva, de bygger upp film, som bakteriefilm, i, i, på, i termen. Och Det vi gör är att vi går in helt enkelt och stänger av den här signalen, kommunikationen. De kan inte kontakta varandra. De kan inte göra den här uppbyggnaden. Och det gör att man får bättre tarmhälsa, mindre inflammation och framförallt mindre av det som kallas för likiga eller läckande tarm. Tarmen har en eller två riktigt viktiga funktioner. Det är ju skyddet mellan utsida och insida av människokroppen. Släpp in det som ska in av näring och gör det på ett kontrollerat och bra sätt. Och se till att det som inte ska in i kroppen inte kommer in. Och Det är den, den absolut viktigaste funktionen med tarmen. Och kan vi hålla bort uppbyggnad av biofilm och se till att vi inte har patogen aktivitet så slipper vi också läckande tarm. Vi har bevisat det bland annat genom att titta just på biofilmsuppbyggnad av en bakterie som är en mycket vanlig matförgiftningsbakterie, salmonella. Här har vi gjort en jämförande mellan naturlig kapsaicin och fenylkapsaicin. Och vi ser att en låg dos med fenylkapsaicin ger en signifikant minskning av biofilm. Medan kapsaicin eh, faktiskt inte har någon effekt alls. Det här är en bild som visar blodprover från amerikanare. Försökspersoner som deltog i en viktminskningsstudie. Och där har vi tittat på zonulin i blod. Zonulin är en markör för läckage i tarmen. Har man läckande tarm så finner man högre nivåer av zonulin i blodet. Och här ser vi en den grupp som fick en låg dos med fenylkapsacin eller Axivite, som vår produkt heter, i kosttillskott hade en signifikant minskning av sonolin i blodet jämfört med andra. Det är ingen överraskning att det är samma grupp som också hade den bästa effekten i viktminskning. Vi har distributörer på plats. Christian Olesen är vår distributör i Europa och Brasilien för fodersektorn. Och Vi jobbar nu med att planera för ett godkännande så att vi ska kunna vara startklara och kunna dra igång med en gång. Aktivite kosttillskottssidan är en mer fragmenterad marknad och där har vi en distributör i stort sett i varje viktigt land för oss och fortsätter att upparbeta distributörer allt eftersom vi känner att vi kan hantera bistånd till marknaden. I fjol såg vi ett antal produkter börja komma ut på marknaden med Aktivite. Och vi hoppas att vi kan använda vårt namn som man använder till tef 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 Teflon eller Intel eller någonting sånt. Det har börjat hända riktigt roliga saker i år. Iovate är ett företag vi har jobbat med i tre år tillsammans i produktutveckling och studier. De släppte sina första produkter, Burn IQ, i slutet på året i fjol och har börjat sälja det på större marknader under början av året. De har beslutat att släppa tre produkter under sitt brand, HydroxyCat. HydroxyCat är inte speciellt bekant här, men det är alltså den störst och mest säljande, både i pengar och antal, av viktkontrollprodukter i USA. De gör en ny serie med produkter som blir spjutspetsprodukter och ska säljas i de riktigt stora kedjorna som Walmart, GNC och så vidare. Och det är ett jättestort steg för oss. Och Det är sånt som sker nu och i år, början i sommar. Det kommer också ytterligare en ny produkt från io under deras varumärke Barn IQ. Och det här är lite grann orsaken till att vi känner oss själva väldigt säkra på de mål vi har för kommande period. Det kommer att hända mycket kul på, på, på aktie och kosttillskottssidan framöver. För att visa lite vad det betyder för oss. Det här är en komplicerad bild som visar en väldigt enkel sak. Vi har så stor marginal, drygt 90 procent på activite, så vi behöver alltså sälja 8000 kilo för att ha break-even på, på dagens eh, kostnadsnivå. Medan vi behöver sälja då för cirka 40 miljoner på eh, feed för att göra samma sak, men betydligt större volymer. Så AXIVite är betydelsefullt för oss, både på kort och långt lopp. För att säkra oss så har vi tagit patent och vi har haft en ganska levande patentstrategi. Den första molekylpatenten är ju en åldersding i det här laget, fortfarande levande. Men vi har patenterat detta med likegatt och Corum Sensing. För det känner vi det är ett verksamhetsområde som vi vill ha för oss själva. Vi har också patenterat möjliga design så att vi ska slippa det. Vi har tagit patent på eh, i stort sett de flesta viktiga områden. Jag ska köra lite fort här för jag ser att jag börjar ha dålig tid. Produktion, uppskalerad produktion. Lungsjukdomen, IPF, idiopatisk lungfibros. Eh, och på framförallt salmonella och, och färgfoder. Det är ett område som är otroligt viktigt för oss att skydda. Där har vi ett patent som går till 2036-2037, tror jag. Någonting sånt. Sista patentet vi har tagit är på bionhanser av melatonin, där vi kan förlänga halveringstiden på melatonin och få låga doser och hålla oss sovande gott under längre tid i natten. Vi har en liten och effektiv organisation som sitter i Malmö och arbetar. Vi har några som jobbar konsulttillknutna, några på retainer. Vi har representation i USA, till exempel, som jobbar för oss fulltid. Och vi har några som jobbar utifrån verksamhet i Norge. Vi har en trevlig och komplett styrelse som kompletterar varandra väldigt bra med Jan, som har ekonomi och finanskunskaper, Gunilla med sina kunskaper inom IR, Edvard, som är den som har kommit sist in i styrelsen, har jobbat med foderindustrin på alla sidor under lång tid och är just nu konsult både åt användare men också åt producenter på fodersidan. Så han har kommit med viktig kunskap till oss. Jakob, som är forskare och kan biokemin och kemin, Jörn har jobbat med marknadsförsäljning under lång tid, både inom farma och kosttillskott sidan. Och jag själv behöver kanske inte presenteras just nu. Jag ska kort beskriva den nya mission som vi gör just nu. Vi har bestämt oss för att även om vi är nära att göra det bra på kosttillskott sidan, så är vi så nära att få till det också på, på foder så att vi vill inte slå stopp i produktion. Vi vill köra på ordentligt, se till att vi fyller lager och producerar gods så att vi är beredda att få bra omsättning. Vi har därför en företrädesemission på strax under 50 miljoner, där en nuvarande aktie ger rätt till en... Att att en, en aktie ger sju rätter. Gunilla, rätta mig. Jag hoppas det gick in. <laughs> Träckningskursen det är i alla fall 7 kronor. Och Det är ju ett resultat, dessvärre, av de tider vi lever i. Tråkigt men sant. Det är ju naturligtvis en fantastisk möjlighet samtidigt att komma in till ett bolag som jag menar har enorm potential framför sig. När vi tittar på hur vi ska använda pengarna så är vi där i stort sett med allt regulativt, allt forskande och så vidare. Nu handlar det om att bygga lager och börja sälja ordentligt. Tack för mig. Tusen tack, Torsten. Skulle du säga att eh, djur eller människor är viktigast för er? Eller vilka tjänar ni mest pengar på? <laughs> Djur och människor är mest viktiga för oss, det är helt sant. Okay. Eh, du vill inte det, när, vi, när vi tittar på Vad vi kan tjäna mest pengar mm. så är eh, det är lättare att sälja kosttillskott på kort sikt, därför regulatoriskt är det en enklare sak. Men volymerna som ligger i foder och den unikitet vi har i vår produkt gör att de riktigt stora omsättningen ligger där för oss i framtiden. Och vad är då säljargumentet för att djurproducenter, fjäderfä och andra djur, ska vilja köpa era produkter? Vad uppnår de med det? Vi känner ju alla till problemet med salmonella mm. och vi känner till att man från håll jobbar stenhårt med att få slut på användningen av antibiotika. Vi har den enda produkten jag känner till som löser det problemet utan att vara en belastning för vare sig djur, människor eller natur. Och så effektivt och utan att på något sätt kunna skapa resistens i framtiden för nya bakteriestammar. Så vad kan du säga om eh, fjäderfäbranschen till exempel? Hur pass eh, varse är de det här problemet och hur pass eh, intresserade är de av att eh, använda ert naturanaloga preparat? Finns det eh, en, ett förtroende där? Om vi tittar på de som har provat produkten mm. ser vi ju som självklara framtida kunder och det tror jag de själva gör också. Eh, vi vet ju att mellan Europa, och Sydeuropa har alltså minst 20 procent av uppfödningen sliter med salmonella. Mm. och Det blir tuffare och tuffare att hantera det för att man får mindre och mindre möjlighet att använda antibiotika som en lösning. Vi i Skandinavien har inte riktigt samma problem därför att vi har haft en annan, en annan lösning på salmonellaproblemet. Men vi har det här också, även om alla säger att vi inte har det. Vi fick en väldigt bra fråga från publiken där just vad gäller salmonella. Om man, en, man börjar ge djuren den här, era produkter, kan det ha en, en avtagande effekt att de liksom att det här salmonella motverkan effekten minskar över tid? Nej, det vet så du? enkelt att ja. för det första påverkar den inte djuret. Och de här djuren har ju en levnadscykel på mellan 35 och 45, 50 dagar. Den påverkar heller inte bakterierna utan bara deras förmåga att, eh, att kommunicera. Ja, om vi kollar då på människor och går över till människor. För en månad sedan eller drygt en månad sedan så kommunicerade ni att ni förväntar er en ökad försäljning av Axi, Axi White inom kosttillskott, både inom USA och EU, inom det här kommande, rullande 12. Vad, hur, vad är bäst case-scenario där? Jag tror att vi har inte har lust att kommunicera ett best case-scenario. Mm. Det, det, det finns väldigt kan många du berätta om. Lite om. Om vi tittar på, kost, på kosttillskottssidan mm. så har vi haft en, en förväntning, ett mål om vad vi vill göra de nästa 12 månaderna. Och Det är väldigt realistiskt och baserat på vad vi vet om vad som kommer i marknaden. Sen finns det alla möjligheter att vi gör det bättre än så. Men vi vill då först och främst att vi levererar på de mål vi har satt upp. Och vad kan du sammanfatta? Vad är det som kommer att driva försäljningen här? Tittar vi på kosttillskottssidan så beror det ju på att vi har hittat en nyckelkund som kanske är den som är mest respekterad i hela världen. Alltså det är ett jätteföretag. De är otroligt respekterade och när de går ut och satsar på oss som en prime ingredient på sin USA number one sales product så är det ett kvitto på kvaliteter hos oss som vi kan använda i marknadsföring mot andra kunder också. Mm. Det är jättestort. Och hur ser det ut? För drygt ett år sedan så tecknade ett avtal eller fick in fler order från det här Bart i Polen mm. och Uh, där så har du också att du förväntade dig mer och det har kommit en hel del order från, från uh, Barts håll. Vi ser, ser fortfarande det ut order från Barts håll, ja. Uh, uh, Vad går det samarbetet ut på? Så Bart är en distributör mm. som har kunder som använder vår produkt och deras jobb är att sälja den till sina kunder. Uh, marknaden i Europa är lite saktare än USA, men Bart är en, en väldigt bra distributör för oss, det kan jag säga. Mm. Uh, hur ser det ut på patentsidan, under en tittare? Patentia, vi känner oss väldigt solida, därför att alla våra nyckelområden, tarmhälsa, djurfoder och så vidare, är inramat med långsiktiga, bra patent. Och det är väldigt breda patent dessutom. Okay, så det är ingenting som du känner att ni måste fylla på portföljen, patentportföljen med? Eller? Det, det kommer vi alltid att tycka. Mm. Eh, och Det är viktigt för oss. När vi ser att vi har stora nya affärsområden så är det ju viktigt att vi täcker till patentmöjligheterna först innan vi börjar bli för i gesterna och tala om de, de aktiviteterna, helt mm. enkelt. fått en fråga också om marknaden för biorepellants. Kan du först beskriva vad det är för någonting och varför det är viktigt för er? Och sen Skissa på marknadspotentialen där. Det är en jättekul fråga, en väldigt bra mm. fråga. Därför att det var ju faktiskt där vi började att bli ett båtfärgsföretag som skulle göra en tillsats till båtfärger. Vår produkt är ju som chili, skarp och repellerande och skulle fungera alldeles utmärkt att användas i båtfärger. Men det är så att den regulatoriska situationen runt båtfärger är absolut det svåraste vi kan ge oss på, också det kostbaraste. Och eftersom vi har två kärnområden där vi kan lukta, att nu är vi nästan framme, ett av dem, där är vi nu. Det är precis nu vi är där. Så varför ska vi kasta pengar på båtfärger innan vi kan skörda lite grann på kärnområdena? Okay. Så nu har... skördar vi på det. Sen ska vi komma tillbaka till biorepellents. Så de är på vänt men inte avskrivna? Alltså. Okay. Eh, jag, jag har en eh, kanske korkad fråga. Kan man inte bara äta chili då och få de här viktminskningseffekterna och de effekterna? Chili är jättebra att äta och det är ja. gott att äta på alla sätt och vis. Det är ju, för det första så är det ju så här att du ska äta ganska stora doser. Mm. Jag vet inte om det är speciellt hälsosamt att äta så mycket chili. Det andra är att när det gäller då den här effekten, Corem-sensing, som ligger bakom den goda tarmhälsan, och viktminskningen, den finns inte hos naturlig kapsaicin. Ah, Okej, okay. så att ni utgår från den och sen så lägger ni på en effekt? Precis. Det var bra. Så den där lilla trippelbildningen vi hänger på, den, den ger massa tilläggseffekter, helt enkelt. Okay. Min sista fråga är kanske inte lika korkad, till synes. Ni ska nu ta in 50 miljoner i den här nya visionen, Täckningsperioden pågår. Eh, och, eh, Kort, hur ska ni eh, utnyttja de här pengarna? Vad ska de gå till i första hand? Alltså den största delen ska användas till att producera och bygga varulager. Vi har varit väldigt noggranna med att bygga upp duktiga långsiktiga underleverantörer. och Det är en process som har pågått en, en tid. Och nu måste vi producera varor helt enkelt. När vi får ett feedgodkännande så ska vi vara leveransklara. Då ska det gå fort. Det låter som konkret, konkret investeringsområde. Absolut. Mm. Tusen tack Torsten och lycka till. Tack själv. Tack.